Hallå, det är Dennis och vi är tillbaka med en till World of Tanks replay. Just nu kör jag min löve på Ehrenberg. Jag kör med Jen här och Sinais med i min löve och Lunda Bonn i Sinais 3. Och jag har inget att prata om, så jag går upp hit snabbt för inte mycket händer. Okej, det har varit några mest otroliga skott. Nu när de två mest otroliga skotten jag hade, jag trackade Ilsin och Lundabonner stock. Så jag, Jen och han går hit till den här gården här och märker att de fienden redan har kommit upp här. Och vi kan inte mycket göra. Vi kan inte göra mycket här. Det är 87 som kom hit också. Om jag kunde svänga här. Jag ville kunna skjuta på vänster sida på SU 22-42 där. Och jag lyckas där. Och nej, MX-5100, jag vill så gärna bara skjuta på honom, för han är fransk, jag må kommer penetrera honom jättelätt. Och jag tror jag får ett. Jag lyckas så Jen så nära var död. Jag tror jag försöker blockera honom nu. Jag såg åt Lundabon, vi ska blockera Jen så inte han dör. Och men han blev död bakifrån då. Och en Tiger. Håll på T-telefons grej. Jag såg åt Lundabon att gå runt och ta den där Tigern medan jag håller dem här. Så de ser där 1, 2, 3, 4 fina på svärnar mot mig och Lundabon här. Det var 5 början fast han fick ju gills. Nej, det var gills igen. 4. Och ni går runt där hörnet och skjuter på kanaven. Kanaven har någon anledning så otroligt troll armor ibland. Det var åh, den där ser ut som den är jättemycket armor. Se 1500. Okej, okay, den där vill inte bli skjuten av. Den kommer förstöra mig. Så jag tar skydd bakom Jens AIS. Skjuter igen kanaven. Han ser, han Lundabon håller på. Just nu är jag sur på att han studsar på den här taggen. Så mycket. Jag tog snapshot på T-13 och jag kommer, jag försöker rädda honom, jag får vända mig om. Och bam, sprängde honom. Rädda Lunda och det är inte lika många kvar här nu, eller? Jag skydde och skydde på hans cupola. Jag studsade den väldigt bra, en gång på den. Adam. Och ska få honom skjuta och jag tror jag sitter på turret ringen just nu. Han skjuter min weak spot, nu går han på honom. Kolla bort. Sen chargear på. Sköta honom. Sen sköta hans engine block. Gå bakom honom. Och ladda om och skjuter och lunda på killen här tror jag. Ja. Och gjort 2500 damage än så länge. Vi spöade alla här. Så jag spår fram lite. Jag ska hem från skolan, jag är lite trött. Om jag låter lite trött, det är därför. Tror jag när jag har bakom skydd. Fortsätter fram, långt fram. Så jag såg att honom att kappa. Just nu. Och jag skjuter, jag tror jag, där till tracken igen. Samma sak med Ilsin, jag sköt precis på en sida av en rysk och jag träffar tracken. Det är otur. Så jag såg åt honom när kappa om det skulle hända något. Så jag åker in här för jag vet att han är här.
och sen det blir 4 sekunder. Nu ser jag att de kappar inte. Jag är snabb med fire extinguishen. Jag ser att de går ut i kappen nu. Det är en tråd, han gick ut. Och jag dödade honom. Och det var ett bra GMT som damage gjort med min löve. Och det där är någonting jag kan kalla teamwork. Och vi ses nog i en annan episod, nu ska vi se postgame results.